Hej allihopa, Per Styr här från Modo Hockey. Jag har en stor och glädjande nyhet för alla teamet och dess fans. Det är nämligen så att vi har en kontraktförlängning att presentera. Det är Björnen från Mossstigen, Janne Erlander, som har efter hårda kontraktförhandlingar mellan coach Gus och hans manager Axel lyckats komma överens om ytterligare ett år i teamet. Vi vet ju alla här att han är definitivt en av Norrlands bästa flippare. Grym känsla. Så att coach Gus är otroligt glad. De har gjort ett starkt jobb för att lyckas knyta honom. Och han går ju även in på sin sjunde säsong här och måste ju säga att han börjar med riktigt teamet redan nu. Stort grattis till inte bara teamet och dess spelare utan även alla dess fans. Grattis!